spela lite sån här kortspel och sånt här. Ja. Det blir kul. Jag tror de kör quizet tar väl en eller två timmar tror jag. Och det blir. Ja, det är väldigt roligt idag. Här är roligt. Vilken fin tröja då, Doris. Ska jag ta av tröjan? Ja, nu är vi inne då kanske. Hon har ju rullat sig för fan. Ja, fast har så mycket luft. Det är sjukt. Och så ta av henne tröjan då. Ja. Hallå! För helvete. Här försöker jag visa gull här och så säger Danva en massa olämpliga saker här. Ja, det där är inte en 13 Pro. Nej, din mamma är en 13 Pro. Så det var så materialistisk här. Mm. Här tar vi av den här materialtröjan. Materialhundströjan. Ja, du är fri, Dennis! Du är fri, alltså. Du kan döda delfinens bästa vän, Doris! Julklapp till Kent. Doris! Vad säger du? Doris? Doris, ska öppna paket, Doris! Jag har fått paket! Och du älskar det! Du har verkligen i ögat. Dumme Doris, det rinner i ögat. Följ ögat. Ja, får göra det. Jag råkar få in Doris hår i ögat så det kliar och rinner. Jag måste kan döva han! Ja. Ja, visst är det kul om han ska öppna paket? Ja. Just nu har du sårat din husses känsla och han är gråter. Aj, du har skrattat ner så mycket här. Doris. Titta, jag är en prinsessa idag, Doris. Det bara svursar här av mig. Riktigt svurs. Doris ska öppna paket. Okay. Känns det bättre? Åh. Doris, ska öppna paket? Ja. Om man öppnar paket, Doris, då måste man akta sig på saxen. Titta. Du, jag vet ju vad det är. Dabba vet ju vad det är. Men du vet ju inte vad det är, Doris. Nej, hon har ingen aning. Nej, men hon har ju varit med på de senaste... Ända sedan jag flyttade hit. Ja. Hon har ju varit med på alla de här sorters paket. Men nu vill hon hellre sätta sig där. Jag fattar ju ingenting, det där. Varför vill du sitta här för? Nej, men vi sitter där i hörnet. Älskling. Doris, titta! Titta, titta! Vad är det här, titta. Doris? Åh! Oh. Nu kuttar jag mot Dabban. Och det är lite farligt. Jag vill jag ta livet av honom, eller? Ja. Oh. Nej. Kul. Är det kul? Står jag med ditt testamente, då kanske det är kul. Ja. Nej! Ärva min YouTube-kanal för det. Ja, vad bra det ska bli. Ärva Doris. Ja, det får du absolut göra. Tack. Bara fyllt med bajs. Det skvattrar jag! Från det här hållet är det fullt med bajs och det här hållet på Doris. Ja. Doris, du missar allt! Doris, titta! Titta, Doris! Doris, du får jobba ner. Doris, varsågod! Varsågod! Titta, Doris! Ja, vad är det här för någonting? Det är Rainbow Six grej, Doris! Year 6! Collector's Edition! Doris! Kommer den. Här är vi, papper. Mer och sen ska du här också. Oj, nej, nej. Ja, hon vill hellre vara i soffa. Men vadå, hur öppnar jag då? Slider jag? Eller bara, nej, jag kanske är här. Så för so cool. Wow. Är det för någonting? Ja, den är upp och ner. Oj. Ja, jag är fan redo deluxe här. Nu, jag, är jag redo? Det är frågan alltså, för det här är till mig. Och det... Oh, vad liten det var. Jag trodde att det skulle vara så här stor. Ja, jag trodde också att det skulle vara mycket större. Äh, men nu! Måste jag öppna nej. Ja, men den är större! Ja, den var det. Ja, vad skönt. Och först bara, åh, vilken gullig liten sledge här. Ja. Men här kommer ju andra biten. Den är tung ju. Ja, men den här skulle du få känna snart. Ja. Vilken rolig gull. Det är bara att skruva för grejer. Titta då, ja nu är det roligt för Doris. Nej, men det skulle jag då var lite skruvande. Ja, det är jättesvårt. Så. Jag kan inte ens kasta saker på honom. Bom, alltså den är ju tung. Ja, men det har ju... Den här kan du lätt hamra kött med. Här, ska man ha så tror du? Ja. Jag vet inte, jag bara gissa. Jag vet inte. Bäls!
Ja, men det är lite det ser bättre ut. Alltså det är liksom så här två apor som har fått någonting att leka med här. Ja. Vad tufft det där. Det var jättekul faktiskt. Undrar om jag har en sledge. Rainbow 69. Rainbow 69, oh my god, du vill spela det här. Rainbow 9. Har jag? Har jag inte en sledge eller? Nej då. Jo, det ska jag ha. Sen om du inte kommer in och du glömmer nycklarna då så kan du bara... Nej, men då har jag inte det då. Kan vara så att det ligger i en låda någonstans kanske. Här Doris, titta Doris! Ja, det är lite läskigt. Titta, lägg den här. Avskräcker den lite. Ja. Aj. Nej, sluta. Det är precis det jag inte behöver. Så jag är lite nervös där borta. Jag tycker att det är du. Du luktar på den. Nej, den var otäck. Ja. Jag tyckte den var jättefrön. Här då? Är det? Är det två eller? Ja. Mm. Nej, ja. Ja, okej. Så den här sätter man fast på sin jacka liksom. Ja, är det klister eller? Nej. Vad syr? Cardboard. Nej, det är, jag vet att det är cardboard men det är på andra sidan. Vad hårt du sitter. Vad bra. Visa kameran, visa jäkla boj vad det är för någonting. Veteran! Ja. Det är ju jag faktiskt, visserligen. Ja, det är du. Vi var ju i London. Vi var ju en av de första i världen som spelade här, Rainbow Six. Det var vi. Det var inte så fort som fört. Nej, men vi har det här också. Det var ett jättespinn här, vad det är. Är det ett certifikat? Ja, det här står någon nummer som jag inte vågar visa. Men det är väl för, alltså själva numret för hammaren i sig på. Jag tror det är nummer, precis. Ja. Det... 6000. Ja, så det finns 6000 sådana här i världen. Ja, kanske mer. Går han runt den sledge med den här lilla? Mm, den är ju jättemega stor. Ja, det är exakt, den är ju jättestor. Oj, oj, oj. Jag tog tag i det. Ja, bra. Det är lite skillnad alltså, det är ju. Och så se, är det någon kod där? Nej. Ett litet brev. Gull. Här var det koder. Åh, oh, precis, här man digital content och så. Så man skins till vapen. Ja, oh, så jävligt, visa inte de koderna. Nej, jag ska inte göra, för de tänker jag faktiskt vara själv. Men med det? Det där, vad heter han? Zero. Ja, han är typ bara Zero tror jag. De är juliga och bygger snö. Gull. Holiday står det. Och sen, det här vill jag inte vara. Och den har... Ja, det var verkligen Det var Rainbow is magic! Ja, vad ska vi med den här till då? Men det är fint bara, herregud! Vilken inställning, det är så här liksom man ska... Om man vill, man kan ju skicka iväg dem, men det tänker jag fan inte göra. Kan du väl inte? Nej. Men man kan väl lägga dem i sånt där tänkte jag. Men det kan fan inte göra. Det är mina nu. Jag är så självisk när jag kommer till mina Rainbow Six-grejer. Får du öppna den där va? Får jag göra det? Det här är, alltså, det är en charm pack. Ja. Ser ut så här, en liten påse. Och jag har bara så här. Och så råkar jag tillbaka igen va? Ja. Nej. Får se. Vad är det för något? Är det coolt? Det ser coolt ut. Det var det! Värsta legendary cool ju. Guld! Är det blitz eller vad det heter? Ja, eller? Nej, det är IQ! Ah. Det är hon som håller på med hacking va? Eller? Nej, hon ser saker genom väggarna. Liksom bomber och sånt. Elektroniska grejer genom väggarna. Hon är en av de faktiskt den bästa. Men jag spelar inte ens mycket. Men, liksom om man ska se så här rent. Bara, liksom, om man ska bara tänka hur man spelar spelet. Ah. Om man ska vara bra på spelet. IQ är väldigt bra. Det är okej. Okay. IQ bra. Cool! Glad i det. Ja, varför inte? Fast jag skulle ta andra sidan nu du då. Så. Ah. Det här är ju typ någon normal. Sen använde jag som ryggkliare. Ah. Fick en jättedyr present av Ubisoft. Blev ryggkliare. Ja. Gal, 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 gal. Ja, den där är fränast grad i Irland. Nej, men jag är färdig. Ja, va? Du ska åka iväg. Ja, bra. Jag kommer sakna dig. Doris. Skulle du ha en Doris? Doris kan vara kvar.
Frakna dig då. Jag vet inte då. Ja, det är du. Snyggt! Så fast där. Ja, varit med sedan begynnelsens tider. Hon är en operator i Rainbow Six eller Rainbow Nine, vad nu heter. Beroende på hur man vänder deras logga så blir det olika siffror. Då kunde det heta Rainbow 8, för då skulle det inte spela någon roll vilket håll man vänder åt. Oändlighet. Mm. Mm. För det är det jag känner, det är mina känslor för det spelet. Mm. Oändlighet. Mm. Tack, ha det bra. Hejdå. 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 Tack. Jag brukar vara. Hejdå. Tack.